alldeles för Då har jag valt en dubbelknäpp kavaj från Rosenborn. Dubbelknäpp tycker jag är ett riktigt powerplagg. Sen har vi på ett par flanellbyxor med en fin liten detalj i bak som man också kan spänna till där i midjan. Om man tycker att de är lite för lösa eller lite för tajta så kan man släppa lite där. Och jag tycker att liksom ett par gråa flanellbyxor är någonting som alla borde ha i sin garderob. Passar till i princip alla kavajer, i princip alla tröjor. Klassisk vit skjorta, funkar till de flesta olika outfits, en fin grön slips och sen en vintage siden pochett. Det här är väl en liksom så här klassisk outfit, antingen för en väldressad vardag eller för en riktig fest. Vill du veta ett knep? Mm. Om man vill veta att ett par byxor passar på en, om man inte har liksom möjlighet att prova dem, till exempel på antikmässa, då kan man göra så här. Och så ska det gå ihop. Så sitter det liksom runt halsen, då sitter det i midjan.